the one god folk. Välkommen till ännu ett avsnitt av Hes bakom kulisserna. Och med oss idag, ingen mindre än Blåa linjens Mauricio Maldonado, a.k.a. Realistico. Hur mår du, brorsan? Det är bra, brorsan. Det är nice. Det är bra, tack. Så kul att du är här. Ja, det är lugnt, brorsan. Det är trevligt att vara här. Nice. Hemma hos dig, brorsan. Alltid. Första gången, vet du nu, jag hörde dig, det var med en grupp som hette OD. Ja. Back in the days. Mm. Där det var du, det var Pato. Sen det var några andra grabbar, va? Talo. Jag, Pato och Talo. Italo. Italo. Yeah. Italo. Jag har faktiskt en låt som jag sparar till slutet som ni ska få höra. Vi lägger inte upp den nu. Det kommer bli nice. Men annars så, vet du nu, hur länge har du hållit på? För du har hållit på ett bra tag. Jag började skriva typ när jag var 13, gick i 8. Satt på lektionerna bara lallish och sen det vart musik. Man fick en läxa på musiken, att göra en låt. Okay. Så jag och en polare, Aldo, en av mina bästa vänner. Vi bara, vi ska göra en låt. Vad ska vi göra för låt? Alla gjorde trumset och trumpeter hit och dit. För vi bara, vi gör en hiphop-låt. Vi testade att göra en hiphop-låt. Vi hade aldrig rappat förut i våra liv. Right. Så vi bara, hejde. Så jag gick hem faktiskt, det var jag som skrev hela låten. Och den hette No te metas con nosotros. Gidra inte med oss, förstår du? Yeah, vi var typ, gick i 8, 13, 14 bast. Så vi fick MVG av den där låten. Wow. Uppträdde ni med den? Nej, vi bara skulle visa upp den i klassen och i musiken och spela upp den för alla andra kamrater. Right. Det kändes att det gick bra. Så det gick bra där och sen efter det, alla bara, Marre, du borde rappa. För jag började lalla mer i skolan, Centrumgården där nere i Kista. Där alla hängde, förstår du, på kvällarna. Det var en gård på skolan och sen gård på kvällen där man kunde hänga. Så där började alla grabbarna säga, brorsan, du borde satsa på musiken, skriva lite. Ah. Så jag, efter det fortsatte skriva lite. Sen det gick med tiden. Mm. Jag fortsatte göra min grej och det var så jag kom igång med. Jag hörde ju första gången med OD, men jag hade inget ansikte. Mm. Och sen med YouTube, när YouTube kom ut och folk började släppa videos, så såg jag det för första gången med din klick, Chorizo Records, på den här låten De tiderna. Okej. Okay. Yes. Var det första videon ni gjorde, eller? Det var första videon vi gjorde. Det var första videon. Ja. Vi gör så här. Vi tittar på den. Det känns som om jag fastnat i min egna lilla värld. Försöker göra framsteg med tiden, den bara rinner iväg. Vill göra saker rätt men hinner inte med piss. Allt går upp och ner och det är precis som i en hiss. Finns det någon som kan ge mig en hjälp på traven? För jag känner att jag håller på och gräver mig ner i graven. Det är mörka dagar och man känner av det. Man tar och ställer sig frågor men sen man finner inte svaren. Vad hände med de goda tiderna? När vi tuggade ihop och softade som de riktiga glidarna. Jag ser hur bröder faller och sitter bakom galler. Allt på grund av att en golare kom med ett skvaller. När vi ser en horungen då det kör. Vi ska få honom och önska att han aldrig ens blivit född. Passa dig för såna ormar när du ser dem. Och kommer de med skumma grejer då det bara ger dem. Kommer ihåg de gamla tiderna. Det var länge sen men det var de tiderna. Saknar och soppa med alla lirarna. Och jag sticker ut, vart är alla lirarna? Var är alla lirarna? Klassiker! Tack med fucking bro. Chorizo Records. Hur tog du initiativet för att starta upp Chorizo Records? Det är du som är grundare, eller? Ja. Det var så här, bror. Jag hade varit på med musik några år. Jag hade jobbat med Nate, som nu det går skitbra för han i USA. Ja, ja. Nate, Lucas Nathanson. Så via honom, jag träffade honom via en annan snubbe som fixade in mig i en studio i Mariatorget. Reactive, och där jobbade den här lilla kidden, du vet. Nate, då vi var yngre, killen var kanske 13. Jag kanske var 17-18.
17-18. 19 kanske, så jag började jobba med honom. Jobbade med honom under 3 år, sen han... Jag vet inte vart han åkte, skulle gå och göra musik någonstans. Och jag körde lite till, det var svårt att få till studios, förstår du, och spela in i. Mm-hmm. Så jag bara, fuck it, jag ska göra min grej nu, du vet. Drifta ihop lite pengar, köpa alla studioprylarna själv. Mm. Och starta en grupp, förstår du? All right. Och fixa en studio och ha en egen studio. Inte gå och kyssa Ashley någon annanstans. Yeah. Och få ha en egen studio där vi kunde tugga i. Wow. Som var våran. Så jag gjorde det. Och därifrån, vad skulle vi heta? Chorizo Records. Det var Chorizo Records för att det är Choro. Choro, det är Choro från Chile. Så det, alltså, det är inte chorizo, korven chorizo för svenskarna som tror att det betyder det. Kanske. För att det betyder ballen, någon som har staker, förstår du. Alltså tuffa grabbar, du menar någon som har bollar? Chorizo, det, det är tuff, chorizo. Är, ja, det kommer från Choro. Choro, vilket är tuff. Men chilenaren har skapat chorizo. Du säger, ey, chorizo, bara, vad händer chorizo? Så att det blir som, vad hände tuffing, förstår du? Och det har man gjort, så jag döpte gruppen efter det. Chorizo Records, för att vi var en records, det var ganska... Jag menade inte att vi var ett skivbolag. Nej. Jag menade records, skivorna, förstår du? Vi gjorde Chorizo Records, balla skivor. Tung. Och hur fick du in alla medlemmar, alltså? För i början det var Dandon, det var Arias, det var Gonzalo, det var du. Det var innan, det där var till och med efter. I början var vi... Ja, det var... Chaloco, jag, Pato, Piloto Pisando de Reno. Sen var det Talo, Checho, Gonzalo, Dandon. Ja, och det var fett många. Och jag, vi var fett många. Vi var typ 9 pers i början. All right. Sen med tiden... Då hade vi studien, då vi hade kommit in i grejen, förstår du? Jag samlade ihop en grupp chilenare, typ. Nu har jag en studio, Heidi. Vilka ska följa med till studion? Folk följde med och därifrån vissa fastnade. Okej, vissa kunde rappa, du. Uh-huh. Så jag bara, Heidi, vi gör den här Chorizo Breakers av de här grabbarna. Och Roro, sen, han kom i efterhand? Roro kom in lite efterhand. Han kom in i typ 2 år efter. Ett och ett halvt år efter vi hade fått studion, okay. Innan vi blev Chorizo Records. Så right. Vi hade kanske två skivor, tror jag, utan honom. En eller två skivor. Alltså ni manglar, ni har fett med material. Alltså. Ja, vi har mycket material. Vi har mycket material. Det är det folk inte vet. Vi YouTube, vi har skitmycket. Utanför YouTube finns också skitmycket för att ladda ner. Men jag vet inte, folk går inte längre in och laddar ner. Nej, det är inte så, mycket. Vi lade in dem gratis för att folk skulle kunna gå in. Mm. Innan det här med Spotify och det fanns det. Vi bara gick in. Det är bara att gå in på Realistico. Realistico på YouTube. Jo, men vad är adressen där? Realistico. ChorizoRecords.com. Du går in där, downloads och så finns nästan alla våra skivor förutom en skiva. Det är äkta och din känslan. Kanal på YouTube heter? Realistico 164. Bam, det har ni det gott. För gå in där, det finns fett mycket. Men utöver det att du har Chorizo Records liksom, så har vi ju Realistico som är här. Ja, exakt. Gör din egna grej också liksom. Ja, visst. Och första låten där som jag hörde med dig, det är definitivt en av mina favoriter. Och det är Min sanning. Det var riktigt nice, jag hörde den. Jag satt i studion någon dag och bara på. Upp med handen i luften, min fot ut i gränden. Jag bara, ey! Så vi gör så här, bam, vi kollar på det. Leverera mera och sen se hur det resulterar.
Gör ditt bästa bror och lycka till. Du har mig där vid sidan som backup när du vill. Det här är min sanning och talan. Skulle ni vara i min situation så blir ni galna. Leva det här livet för alla oss, det är en vardag. Vi är erfarna. Att leva farligt är en vana. Leva farligt är en vana. Yeah. Som sagt, en av mina personliga favoriter. Fast det inte värsta stor produktion. Nej, på den där videon. Du har bara satt fast någonting där och bara... Ja, vi hade loss. Fast en så här mick som stack ut. Så där filmade så vart jag gick, hur jag rörde mig, den var där. Ja. Det var nice. Det var smart, enkelt. Ja, det var enkelt. Så namnet Realistico, vart fick du det ifrån? Jag fick det från... Först hette jag Marre Maldonado förut, när jag var, körde OD och du vet, de tiderna. Ja. Sen när jag körde solo, jag körde som Marre Realist, Marre Maldonado, förlåt. Ja. Så, sen när jag startade gruppen Chorizo Records, som jag berättade, då kom jag på Realistico. Och jag ville säga, du vet, verklighet. Allt jag har alltid spottat är, du vet, ändå, det är mitt liv, det är verkligt. Min perspektiv på grejer, förstår du? Jag sjunger om andra grejer också, men det är alltid mitt och det, du vet. Det är intressant att du säger det. Så jag bara, verklighet. Det är intressant att du säger det, för att du är ju så frispråkig i dina texter. Fast från så här, ett eget perspektiv, liksom. Så det passar ju att du heter det. Så det betyder, det var det, förlåt att du säger det. Det var realistico betyder... På latinska, italienska, verklighet. Verklighet. Så det var det. All right. Tungt. Och du, men du är också verklig även ute på sociala medier och sådär. Ja, men det är ju så. Ja, precis. Du brukar snacka mycket det. Det har hänt fåtal gånger, eller några gånger det, att man kommer in, man kollar på dina inlägg där. Att du säger att det finns för mycket... inte så att du säger att... Inte att du säger att det finns falska rappare, tvärtom. Du säger att de inte håller det äkta. Det jag menar, de menar inte det de säger. De lever inte det de säger. De är inte äkta. De pratar en annan mans liv. En annan mans liv, förstår du? Mm-hmm. Och äkta. Nej, det kan betyda någonting annat också. Han är inte äkta. Han hela stilen, det kanske inte är han, förstår du? Han påstår sig vara från någon annan. En gimmick, en image. Ljuger om grejer, förstår du? Om han, som inte han säger, som inte han går igenom. Och känner du att det finns många som... Påkryddare, förstår du? Right. Väldigt mycket påkryddare. Och... Inte bara någon som kryddar så här, så vi snackar. Men känner du också inte liksom att hiphopen i sig handlar om att berätta liksom historier? Ja, ja. Men det stör dig att, andra att man berättar andras historier, eller? Nej. Jag menar alltså... Du kan berätta, en rappare skriver inte sådär. Det finns rappare, förstår du, som skriver om annat. Han skriver historier om något annat, alltså, förstår du? Men när han skriver kanske politikgrejer, vad han ser. Han skriver om låtar nere i Irak, i Afghanistan. Ja. Och det värsta låten är, men han har inte varit där och upplevde, men ändå hans budskap är bra. Ja. Men när du försöker sprida ett budskap här att du är gangster och du är en tuggare. Den där tuggaren på gatan som är där varje dag. Och sen, du jobbar på Donken eller någonting, eller på Ica. Jag förstår. Då det är bara löjligt. Mm. Jag säger inte att jag hatar alltså, förstår, det stör inte mig. Jag tycker det är löjligt. Ja. Ja. Om du bara och du ska krossa alla. Jag ska krossa alla. Hela svenska hiphop, hela hiphop Sverige jag krossar. Jag säger det här och nu. Lyricistmässigt, förstår du? Låta med mening, förstår du? Hämta inte till mig sådana här ballhetsbarn som ska sitta och rappa om vad de gör varje dag ute på gatan. Jag har varit där, sett det, gjort det, kompis. Nu vi tänker framåt. Och det... Vi försöker mogna lite i texterna också och skriva lite om, förstår du, hur vi kan hjälpa de här ungdomarna. Det poppar varandra, förstår du, för en lax ute på gatan. Men det som skiljer dig tycker jag ändå mycket från vet du nu, gatorappare som snackar om gatan och sånt där. Mm. Det är att du faktiskt... Du klämmer in väldigt, väldigt många sensmoral. Mm. Det är som om du rappar om att du gör någonting, men samtidigt du råder ungdomar från att inte göra det. Ja, det är klart. Det är någonting, så det är som om du berättar liksom, okej, det är det här livet jag lever, men du lägger ändå upp det som om
det här är inte the shit, men det är det här jag gör. Jag personligen, jag gillar det. Jag respekterar att du gör det. Och, men om vi håller oss till den här hårda, du vet, så här, straight hardcore, som jag tycker är fet. Det är bland det fetaste du har gjort. Och det är en låt du gjorde med Kartellen. Den heter Från förorten. Hur gick ni ihop? Hur gjorde ni den? Jag är barndomsvän med Kraja, förstår du? Kaka från Kartellen. Okay. Så det var via honom. Så han hämtade grabbarna till studion en dag. Vi satt där, lyssnade på ett beat. Jag hade en track som jag ville att Kraja skulle vara med på. Sen Kraja tog med Sebbe den dagen till studion. Så maskinisten var där också. Och jag och Sebbe och Kraja, vi körde den. Vi gick loss på beatet och det blev den. Och jag tycker vi lyssnar på den nu, från förorten. Finns det skunk som flyter det på, garanterat. Bäcknar i torr och sen se hur mycket du inkasserar. Gärna fall så det räcker hela denna månad. Går det bra så är det tecken på att du är begåvad. Starta karriären och börja göra affärer. Men ändå avgör själv om du vill välja att få den vägen. Släppa vägen, häggen eller slängarna. Och röra sig flitigt för att kunna göra de där pengarna. Hänger med banditer och flyger högt med änglarna. Kontrollera gränderna, så säg vad händer, ha? Mannen, vi äger hela fucking skiten. Kick till beaten och rappa streeten. Det här är fucking eliten. Vi glider runt och gör vår grej. Shun och se från förorten. Tänk för att spela rätt om du håller i detta korten. Vi alla grabbar lever skiten varje dag. Bäcknar illegalt, fan pass, man gör det bra. Och klarar oss på para, vi får in just på dig. Hallå, ni alla vet hur det är. Och ni alla vet hur det är. Det är den alltså, den är så jävla fet. Men vet du nu, och den här låten är ju från ditt EP. Knasområden, med låten Knasområden som en av dina mest spelade låtar på ungefär 700 000 views på YouTube. Och fet video. Och där just på den här låten, då är det så här. Du glamoriserar gatan, men samtidigt det är som du avråder ungdomarna som de inte ska leva det här livet. Ja. Det är smart. Ja, det är bra, brorsan. Det är det jag menar, jag menade innan. Så om du vill impa, alltså skriv det som en poesi. Det är inte, du måste skriva texterna berättande, som ger en bild till folket. Mm. Inte bara, här kommer jag, så. Mm. Kolla på mig, kolla på min kedja, kolla på mina grejer, kolla på min guldklocka. Mm. Nej, alltså, det är väldigt informigt. Mm. Så, Knasområden fick bra respons, alltså. Jag är stolt över skiten, för att jag förväntade mig ingenting. Det var en vanlig street-video. Den har fått hype. Alltid små grabbar som kommer ut i orten. Den är tung. Knasområden. Men efter det här, alltså du, under tiden när det här släpps, du hade lite spelningar och så här med Kartellen, eller hur? Ja, men det var en sommar tror jag som vi var ute och turnerade. Hur vart hypen efter att du var med dem lite? Ja, det var inte så mycket, för jag var fortfarande för mig själv vid sidan om där. Det var bara komma dit på spelningar. Det var lite alltså folk kom där på spelningen när jag kom. Okay. Då kom folk fram och bara, du var fet, du var så här, vem är du, alltså? Vart kom du ifrån? För jag var förband. Okay. Förstår du? Gick du dit med chorizo och grabbar? Nej, jag åkte dit själv och körde realistik och förband. Okay. Så folk kom alltid fram efteråt, så här, Mariestad, du vet, där nere. Hej, brorsan, du är fet. Var kom du ifrån? Är du med i Kartell? Nej, jag är inte med i Kartell. En chorizo breakers. Så därifrån man gjorde sin lilla reklam där på första spänningarna. Det var nice. Ja. Yeah. Och det var kul. Och inte så kort därefter, men i och med att du släppte, vet du nu, EP:t och de här låtarna, så formades intern musik. Ja. Intern musik. Vad var, alltså, det var ju ett musikkollektiv. Exakt. Vilka var med där? Det var... Vi kom in dit via Kraja, för Kraja ville alltid att jag skulle vara med i Kartellen. Okay. Så jag fick den frågan och om jag ville vara med i Kartellen for Life. Men jag var så här, jag har redan min grupp, Chorizo Records, med grabbarna, Danne, Rodde. Mm-hmm.
Vi hade vår shit igång, vi hade vår sound där, förstår du? Det var en ny grej, förstår du? Så jag bara, jag är med grabbarna, jag kör med mina grabbar, förstår du? Så sen ringde Jerry, maskinisten, och sa, vill du komma med in i intern musik, ta med dig din grupp, och vi kollar tid, det blir Chalizo Records, K4L, Kraja maskinisten, och vad hette han sångaren, den där yngre killen? Deras sångare, de fick en yngre kille sångare. Young Star. Nej, inte Young, någonting Star. Nej. Lil Star. Riktigt tung alltså. Ja, visst. Så det var med han. Han i K4L, Lil Star, Kaka, maskinisten. Och sen det var vi, Chorizo Records. Och senare med tiden kom... Karusellens grabbar, vad heter de? Pangaya. Så de var med också. Så vi hade vår lilla shit, vi körde lite spelningar här och där. Vi var i Göteborg, spelade och sen där nere. Men det fanns en video där också, Renzo och Max Beats var med. Ja, musica interna. Intern musik. Så de var också med, men då kom de senare då, eller? Ja, just det, Max Beats, förlåt också. Max Beats var också med som producent också. Sen var det, de kom in lite efter. Först var det, tror jag, Chorizo Records och Krajmaskinisten, Lestor. Alltså, när ni släppte den där videon, det är som ett intro, det är som en så här anthem för intern musik. Ja. Jag tänkte så här, den var hype alltså. Den var jag hype. Trodde ni skulle alltså blowa upp och bli the new shit. Men det svalnade lite liksom. Ja, det svalnade. Jag vet inte. Men varför? Vi kallar våra egna vägar till slut. All right. Det var så. Just det, så var det en videofilmare också, Arkan. Arkan Shafi. Ja, Arkan Shafi. Det var han som gjorde den videon. Alla gör feta videos alltså. Alla gick sina egna vägar. All right. Det var synd. Inga har fyller vi alla fortfarande vänner. Det var en kraftig klick alltså. Jag tror helt ärligt att vi kommer säkert göra någonting igen. Jag vet inte varför. Göra musik ihop igen. Ja. Yeah. Vi tar det med tiden som kommer. Vi längtar. Men ni gör det. Men och i och med liksom att du var med i intern musik och lärde känna Max Beats. Mm. För han känner ju vi varandra. Mm. Ja, exakt. Jag vet inte. Jag tror första gången vi umgick så där, det när vi hade den här spelningen på HA-klubben där i Bromma. I Bromma plan, ja, exakt. Ja, när vi hade, var det första gången vi sågs du? Det var första gången vi umgicks. Aha, okay, inte vi sågs, men som vi umgicks. Vi snackade och minglade och sånt där. Okay. Vi var också bjudna och fick köra lite rader. Det var fett kul alltså. Det var kul för att vi kom dit, vi var typ som så här, gubben i lådan. Och sen vet du nu, Max frågade Jerry ifall jag och en annan boy fick gå upp på scen. Och Jerry bara, jag vet inte. Han bara, men de får gå upp och köra en låt. Och sen när vi hade kört en låt så kom Jerry, han bara, jag bara, två till. Och vi var fett hypade, du vet, så vi körde. Det var den där dagen jag hade whiskyrösten. Ja, det var nice. Jag kommer ihåg den dagen. Och efter det så började vi tugga lite mer konstant. Vi började komma till vår studio. Och vi gjorde din grej samtidigt med Chorizo Records. Men utifrån att vi började umgås och du började arbeta med Max där i vår studio, så kom låten Stockholm fram. En låt som där Max Beats, vet du nu, har samplat från Oskar Lindros låt Stockholm. Och en riktigt fet låt faktiskt. Vi kollar på den. Stockholm, folk har börjat flippa helt. Vissa inser sitt knas men när det är för sent. Andra fortsätter blinda, kriga mot varandra i ett krig som ingen av oss kommer vinna. Bara försvinna, en efter en. Man vill ju knappt gå ut längre utan att sätta på sig västen län. För på gatan är det enda man ser, massa demoniska gester, brä. Djävulen fintar oss bakom hörnen. Och vi har glömt bort livets mening och innebörden. Det är väl galet och många får snabbt möta döden. Vill ha förändring, säg med Gud, kan du höra bönen? Hjälp oss, visa oss en väg ur detta knasliv. För det händer snart att man med sin barretta tar strid. Vet inte själva varför vi till ettan dras dit. Försöker dämpa ner oss genom att sänka några glas sprit. Här i Stockholm, fixa fett med lax när det är dags, det blir bråttom. Stockholm, yeah. Nej. Fet låt.
Och i och med den här släppet släppte du också ett EP som finns att checka på Spotify. Och vet du, Knasområdet EP finns också på Spotify. Men efter det, det har varit tyst. Relativt tyst. Du har släppt någonting på YouTube har jag sett. Jag har gått in och checkat där du har gästat. Men arbetar du på någonting just nu eller? Ja, alltså, det har varit så mycket strul, brorsan. Jag var, hade prylarna hemma. Jag skulle precis börja spela in klart Västerort Stylish volym 2 med gruppen Chorizo Records. För att vi hade varit borta ett litet tag så vi tänkte jävla nu vi ska gadda ihop oss och köra Västerort Stylish volym 2. Jag är glad att du kom och tackade ja. Men innan vi avslutar det här så har vi någonting här på Hitler Shit som vi kallar för Hitler Stick. Det är en utmaning och jag frågar dig nu. Tar du emot utmaningen? Ja, det är klart att du ska inte ens fråga sånt där. Bra! Hit eller stick, mina vänner. Realistico har tackat ja till en utmaning av hit eller stick. Och har ni sett de andra avsnitten så vet ni hur det funkar. Det här är en liten maskin som ger elstöt. Varsågod. Och så tar jag en här. Jag kommer trycka på den här knappen. Den kommer börja lysa rött, en lampa. När lampan blir grön, då ska man trycka. Då ska man trycka. Den som trycker först får en elstöt. Nej, den som trycker sist får en elstöt. Exakt. Över, men om du trycker innan det blir en grön då lampa, blir det också en elstöt. Då får du en elstöt också. Eller jag om jag trycker först. Heide. All right, vi kör. Hit eller shit, mina vänner. Alltså, fortsätt checka oss på hitellershit.se. Vi finns på Facebook, Spotify, Instagram. Är det någonting du vill lägga shoutouts till här? Ja, visst. Lägg en shoutouts till mina grabbar, Chorizo Records, Krille, Dandon, Roro. Vi är snart på, kommer tillbaka med en ny EP snart. Västerort Stylish, eller förlåt, mixtape. Västerort Stylish volym 2. Och jag kommer droppa snart en EP, fortfarande kvar heter den. Så att det är den. Yeah. Den går, ska jag droppa en vers till dem eller? Vadå? Ska jag droppa en vers till dem eller? Jalla, lägg en vers på sådär. Sätter på mig kepan, knyter skorna, sen gitt ut. Drifta fett och samtidigt se upp för en fit snut. Försiktig som fan, efter att en vän fick kuk. Går efter planen, hoppas att lyckas med den till slut. Pengar, para, flus, dinero, det är ens missbruk. Och är det någon som vill ta det jag har här, känn mitt krut. Vi lever i en krigszon, ingen fred finns nu. Har blivit en kall man och jag skäms, min gud. Hatet växer inombords och satan ler. Massa knas och problem är just vad gatan ger. Ormar finns överallt och gularna pratar mer. Dagen då vi ser ge, yeah, det då vi matar er. Efter det fortsätter vi att fixa lakan, ge. Yeah. Har en feta banja men jag tycker kapa fler. För Shunos har för mycket luft, det är dags att vakna och se att det som går upp kommer alltid tillbaka ner. Hey! Fucking yeah. Bro. Ses nästa gång. Det gör vi. Hur kan det vara att denna dag är så bra? Skönt väder, så upp på promenad man drar. Himmelen klar, med biran i handen jag softar. Klunkar i mig fett, men vad är det där som doftar? Jo, det är grälle som kommer in i bilden. Flummar upp till nästa nivå, finns inga hinder. Brorsan hämtar skivorna plus banden. Ser det spelar och vi rör oss mot stranden. Guzzar här och där med galna kroppar. Många fina patar som hoppar. Götar man måtar. Kom plus det sommar. Så tagga ut, sätt dig ner och njut innan det tar slut. Vad? Chili jazzy. Så vi alla kan bli mässig. Grazzy, bassy, hazzy. Låt oss tugga fett, göra det rätt. Varje dag utan att tappa vår kassett. All lätt. Summertime. Show is looking fine. It's girl. What's your name? What's your number? Hey, I'm chilling with the ladies in the summer.
Eller ses nästa gång, kutta bara. Jag bara, det gör vi ju inte här nästa gång. Det är tungt.